En fisk. En tokig fisk. Åh, herregud. Jag fick jättelång. Du fick en randig fisk. Jag fick en lila fisk. En randig fisk. Oj, oj, ja! Ja! Oj! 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 Bra, Ida! Oj, vilket slag hon fick på! Kolla, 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 Ida! Va? Två fiskar! Du fick fiskar. Två fiskar! Ah, okej. En fisk, bra! Fick du fisk? En fisk!